Ja, välkomna tillbaka. Och så har vi Alexander spelar in och har du hunnit spela in nu eller drar igång Jonas? Ja, jag kan väl ta och göra det. Jag ska börja spela in nu. Ja, oj, jag snös Minecraft istället för att spela in. Ja, kan vi också med oss Nelly så att det blir ju 4 stycken som spelar in samma. Fast det är rekord alltså. Nu får vi lite vinklar från flera olika sidor. Men ska vi ha som mål i det här avsnittet att leta oss tillbaka till Avalon. Ja, typ. Nej, till dit vi... Jag vill ha där jag la i kistan. Oj, det får inte. Vilka krav du har. Alltså, varför la du saker i kistan för? För att jag inte ville dö. Men... Ja, okej. Ja, okej. Men varför tog du en dubb där efter du överlevde då? Men jag trodde att man... Ja, jag vet inte fan. Men vänta, jag tänkte så här. Skulle man försöka typ köra en... Jag ska säga maraton eller någonting. Alltså typ... Utan tid, utan vi kör ändå tills vi hittar den där Alexander. Okej. Okay. Alltså jag spelar inte in. Vi ska hitta dig i alla fall, det är dagens på. Ja, nu tänker jag gräva min väg upp hitta här. Hitta mig? Jag är inte så inne. Men då får du lugga, då får du logga in i jävel. Han får lugga in. Vad fan, så han sa liksom först bara, jag spelar ju nu. Jag bara, okej. Nu spelar jag i alla fall in, så hej och välkomna allihopa. Ja. Kan man hitta mig då? Men alltså, hallå, var är ni? Vi ska ju göra lite maraton. Jonas, du blev väldigt låg nu. Va? Det är Mick. Men hallå. Jonas som var. Jag känner igen det här. Då får man väl kolla Skype här hur det är. Men jag är där borta vid bugghålet. Så att Jonas kanske kan hitta mig. Ja, men vi har inte bugghål där du har bugghål. Nej, men Jonas vet ju vart han satt ut där. Och det var precis där jag sa att du skulle hugga in dig till vänster för att komma in. Där du hittar kistan. Ja, men jag håller på att gräva mig uppåt nu, så... Här är ju cave-spanen, så vi går här. Ja, då gräver jag också upp mig. Det är vatten här ovanför mig, så att jag tar och väljer ett annat ställe. Och jag hänger med facklarna här. Och min diamantpickaxe gick sönder för ett tag sedan. Och nu måste jag bara kolla också hur mycket minne jag har på datorn. Nej, jag har 96,3 gigabyte ledigt, så det blir det. 96,3 gigabyte? Jaha. Oh shit, vad lava! Ja, jaha, du menar... hårddiskedriv, jag tror du menar ramminnet. Jag bara, fan. Den bräckte du mig! Fan också. Ja, vad fan, nu är jag inte bättre på allt längre. Inte för att du var det redan. Ja, allt är bäst. Hitta diamond här, nej det är inte. Men du kan göra så. Han kan inte se skillnad. Ja, det är så att diamond reflexer liksom. Så fort ni hör ordet diamond och typ diamond. Vadå, måste jag skynda. Hey, diamond. Amy Diamond. Åh. Oh. Åh, det var igen. Alltså, ja precis. Men vad ändå. Nej, jag ska inte gå dit. Alltså. för om man tänker så här, om man tänker Amy Diamond som ett engelsk namn, så kan man ju tro att det är sikta i någonting. Vad? Eller halvengelska. Svengelska. Diamond. Alltså, det är ju... myself diamond. Slang för någonting annat. Och sen ska inte jag säga något mer. För att ni som gillar den humorn, ni har förstått, hoppas jag. Och ni jävla som bäst, tycker att jag det är gillar bara den humorn. Jag förstår inte. Men om jag skriver så här. Skriver. Ja. Vad vinner den som hittar Alex först? Jag antar att Alex typ är Avalon. Så. Men vad vinner man? Ingenting. Jo. En bitch. Vadå vinner? Den som fortsätter... Vadå en bitch? Eller vadå? Vadå? Sådär, nu är jag uppe på ytan. Vänsterhänt. Och nu vet jag fasiken vilket håll det är man ska gå åt. Man kan väl bara... Vem har gjort skylten eller billboarden? Malin. Har... Vänsterhänt. Ja. Nej, du vet, hon är högerhänt, men hon skrev den ändå. Men då har vi två stycken, en Norrbrink vänsterhänt också. Tyckte han sa idag. Jo, det sa han. Fan, vilken jävla ratio med vänsterhänta. Jag är högerhänt, ja. Jag med.
Men ändå så äter jag mat som jag svarar vänsterhänt. Oj, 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 jag tror jag hittat tillbaka till... Jag äter mat med munnen, ja. Oj, jag hittat tillbaka till det där jag äter mat med näsan. Mm-hmm. Ja, just det, ja. Ja, det ser man. Ett tillfälle, man trycker upp maten i näsan så vad säljer man det? Ja, jag tänkte att du var en ganska vanlig pojk som är typ högerhänt, men det visar sig att du äter ju... Du är inmundigare mat genom... Förra genom näsan, så att säga. men jag tror att jag hittar tillbaka... Ska vi köra typ först till... Nej, där ser jag någon springer. Vad? Va? Är det bara du och jag som är uppe på ytan nu, eller? Jag är på ytan. Okay. Ja, jag är här nere. Okay, ja, då är det jag och Valpskors som ja, har... Ja, men stå still då. Åh, oh, shit! Nej, nu springer jag här. Ja, men vi måste ju vänta på Nelly. Nej, det är tävling. En tävling, alltså? Ja. Men nej, hon vet ju inte hur man hittar tillbaka. Nej, nu, vi väntar. Vet du? Ja. Vi är nu vi solidariska. Vi gör oss en liten camp. En kaktuskoja. Ja, en kaktuskoja. En ganska gles kaktuskoja, men ja, det får man, gå. Kaktuskoja. Man får inte luta in i väggen så här. Nej, precis. För då får man tagga ryggen. Ja, men gå och samla kaktus istället. Nej, det gör inte jag. Du får göra jobbet. Ja, ja. Precis som på gruvan. Snart, eller? Ja, precis. Egentligen har ni tänkt på, ni vet Abandoned Mineshaft? Ja. Det borde väl finnas egentligen gångar ner till dem genom, hur fan kommer annars folk dit? Ja, jo, det har du fan rätt. Abandoned och igen typ växt. Ja, det är ju lava överallt, så det kan ju bli y, liksom. Vilket y är ni på? Vi är uppe på ytan. Vilket y? Y 69. 69, aj. Ja. Ja, jag är på 47, så. 7? Nej, just det. Nej, det var ju något annat. Vad är LC för nu? Eller LO? Nej, LC. Jag vet inte riktigt. Vi är på 70, eller jag är på 70, men... Ja. Fan. Och där, nu ska jag väl ha kaktusar så att det räcker att bli över. Ja. Jaså? Ja, här är det här som jag tyckte var fint. Snart uppe. Ja, där sprang jag förbi. Ja, precis. Men, då är det ju bara att gå ditåt om man ska hem. Jo. Ja, ditåt, ja. Men, ja, precis. Vi ska helst... Jag hittade sand! Yay! Det finns en liten skulptur som vi ska hugga bort på vägen. Men någonstans var ju hon här någonstans. Och här var ett bugg. Åh, jag är uppe. Ja, du är uppe på ytan. Andas frisk luft. Ja, oh, du, gud, är du tillbaka i vanliga uppgången eller har du gått någon... Jag är typ lite... Jag är typ vid uppgången. Vadå typ vid uppgången? Är vi uppgången eller inte vid uppgången? Jag är inte vid uppgången. Här har vi... Får väl, ja, ta... där har vi ju... Nej, du är inte vid uppgången. Men, va? Men hur kunde vi... Va? Vi får vänta i öknen bara. Nej, men alltså, det är helt fel håll ju. Va? Alltså, det... Typ... Vart tog du vägen? Jag är fortfarande i öknen. Ja, men... Är ni i en öken? Typ... Vänta lite då. Kom till mig nu! Ser du mig? Ja, jag ser dig. Ja, kom hit. Så ska du se... Tänkte du att vi skulle springa hitåt? Nej, tillbaka. Vi ska svänga lite dit först så vi kommer rätt. Nej, du kom hit. Så ska du få se. För jag var säker på samma sak. Nej. Mm. Här har vi en nedgång här. Och men den där var... då? Vadå den där? Men var är det är ingrävt i berget där. Ja. Där grävde jag igenom ju. Ja. Men vad? Då är där jag grävde igenom för att ta mig och men sen börja gräva ner där. Vad är det? Vart är ni? Alltså visst är det fuckat? Jag trodde också jag skulle, att vi skulle dit, men kanske var för att... Hallå, vart är ni? Men vänta, ja, det är dit vi ska, men liksom vem är det som har grävt... What? Ja, vi är väl i ingången där. Alltså, vänta lite. Vart är okay. Du någonstans, Nelly? Här. Ja, jag vet inte riktigt någon öken. Gärna har stannat. Ja, alltså jag är helt sådär på att vi ska ditåt i alla fall, alltså.
Vilka där koordinater är det på? Ja, men jag bygger en pelare så ser du. Om du är i närheten av ingången. Nej, jag tror inte jag är det. Jag vet inte riktigt var ingången är. Oh shit, Manhattan, det var nära. Vänta där, jag tror det står någon, det står någon där, herregud. Ser du en pelare också? Ja, oh, där ser jag någon. Är det du som står? Ja, där. Yay, det är Jonas. Japp. Och där är en pelare. Ja, pelaren, den där byggde jag alldeles nyss. För att du skulle se. Men till vänster hämta. Okej, okay, kan amen, till vänster hämta. Amen. Amen, vadå då? Amen, nu sticker vi hitåt. Det var som när jag håller på att konfirmera mig så sa prästen... Ja, men Jonas, han ni springer åt fel håll ju. Nej, det var ifrån vi kom. Ja, men vad fan är det hål i väggen som är här borta då? Ja, men det är ju någon som har grävt det tidigare, vad fan för... Ja, men det var ju jag som grävde när vi kom hit från första början. Nej, då grävde du rakt in i... Men det här är ju där vi... Det här är där vi, alltså, där vi gick ner från början. Ja, och där är berget där ni grävde in. Men Nelly, kolla här. Nelly, kolla här. Ser du det här? Ja. De har gjort den. Eller han som har kommit upp. Ja, nej, vänta ett tag. Ja, det var ju här jag grävde in mig ju. Mm, för jag minns de här berg... Eller det de här är ju utgången. Vad fan var det där för några? Ja, men, jag vet inte. Har inte någon av er kommit upp där då? Jo, eller vänta ett tag. Det var kanske min uppgång nu som jag kom upp ur. Ja, men vad är det helvete, Johan? Nej, okej. Mycket om ursäkt. Ska jag träffa igen? Jag ber nu springer vi hemåt. Ja, jag ska ha lite träsk. Och vi ska hitta snuggars. Jag lugnar in lite grann. Vänta, är han ens? Ja. Målbrottet.com. Målbrottan. Nej, jag blev jäst. Jag brukar... Men vadå? Det händer så ibland när man inte får luft. Ja fan, jag hade ju redan en båt. Det kan hända, ibland när jag pratar så mycket så kan det hända att jag ska glömma att ta andas. Oj. Då ska du hålla ett långt tal. Så blir det tyst på dig. För evigt. Han var lite... Oh. Ja, ikväll är det Earth Hour, eller då har det redan varit. Alltså, ja, min inspelningen skulle, alltså jag tänkte, vi berättar för er tittarna. Eller ni brukar inte kanske ha någon så här retroaktiva återspeglingar tillbaka i tiden. Men vart är ni någonstans? Här är ju där sandblocket. Vänta. Här är flygande sandblocket. Ja, alltså ska det bara rakt fram där eller något sånt där. Jag tror Johan kan... Johan kan ha gått fel. Kan någon... Nej... Jo... Ja, nu! Nej, men nu inte. Ja... Nej, men stanna där vid sandblocket så... Kommer jag aldrig tjax. Jag har satt ut en fackla uppe på en liten pelare. Ja, så jag springer mot servens lag så att jag ser typ... Där är du! 10 block framför mig. Ja, där ser, är du ju! Jag ser er två, men det är inte... Ja, terrängen. Ja, men där är du. Ja, där är jag. Ska vi åka nu? Ja, vänta, jag måste bara ta och äta lite. Vänta, hade du en båt på dig? Ja, jag är... Nej, jag med. Men inte jag! Men jag har en båt extra. Hej då! Jag behöver en workbench, kom igen hörni! Ja, men... Där, ta den, se mig ut i den båten. Ah, en båt! Oh my god! En båt! Ingen vågar. Titanic, så bara du. Förutom att du inte trillar av båten utan att du hoppar på båten. Jag kan trilla av den. Mm-hmm. Ja, nu ska vi åka här på havet. Ah, krocken! Oh! Om vi hade krockat så får du betala för din båt. Nej, du får betala min livförsäkring. Nu ska vi se om jag kan hälla upp ett glas vin medan jag ändå åker båt. Vad fan! Alkis! Alltså från ett... ja, tetrapack inte så, men det är ju en bag-in-box. Alltså det här blir svårt här ändå då. Jag måste ta en sitter du och dricker upp en hel bag-in-box själv? Nej, jag ligger ner. Ligger alltid ner när jag dricker. Tappar man aldrig balansen, förstår ni? Alltså stannar du också? Ja men fan, jag skulle ju fylla på. Jag behövde båda händerna. Jag kom på en grej. När du kollade bak för när du åkte båt. Behövde du bara trycka två gånger på F5.
FM. Jaha, ja, okej. Så, men jag håller på att åka in i arslet på Nelly. Där var jag kanske. Nej, jag är ju aslångt bort. Du är bakom mig. Inte enligt min grafiska uppdatering. Nelly, du är bakom mig. Så långt bort var jag inte, men du höll ju inte på att åka in i mig. Nu ser vi en liten stenkuk. Ja. Åh, nu är Frida inne! Jag lämna. Ja. Nu har Frida lämnat servern. Jag blir glad bara hon joinar eller quittar, tänkte jag säga. Och kolla, civilisationen är snart nära. Men alltså, jag ser hur mycket saker, alltså det är värsta lava terrängen där och där och där och där. Hurra för här kommer björn. Hurra för här kommer Kinesen. Men jag åkte in i värsta... Och där gick jag på grund. Men vi ska fixa det här. Fan, det är mycket. Kan inte ni vänta på mig? Jo, jag väntar. Vänta, är det du som simmar där? Ja. Åkte jag har inte rakt in i en ö för att jag har liksom så här fem blocks jävla förvarning. Liksom. Hela mitt inventory fullt. Första gången mitt inventory inte är fullt. Alltså, jag har en typ snudd på vad vill jag pumpa frön. Vad är det där för något? Är det lava där? Ja. Men typ häng kvar, jag ska bara reconnecta. Så jag stänger av inspelningen en liten sväng. Så där, du är tillbaka. Ja, men på min video så är du hela tiden här. Ja, spelar eller är du avslutad och spelar in igen? Ja, precis. Jag orkar fan inte redigera mina videor, så jag råkar göra det missen i tidigare, i avsnitt 4 tror jag. Då fick jag ju sitta och redigera skit. Det är drygt. Kollar du inte igenom dina videos? Jo, men... Alltså, det gör inte jag då. Det är ju annat än att kolla igenom. Jag kollar inte igenom allihop. Jag kollar inte igenom. Jag tar lite stickprov då och då liksom. Är det någon som skriver, haha, vad roligt du sa någonting där, ja, om då... Ja, men tid att gå in och titta. Ja, men alla kollar så här. Jag kollar ju inte på det genom att jag var ju där, så jag minns väl. Ja, precis. Och kolla, här var facklor. What, ett hus? What the... Åh, civilisation! Ja! Vad fan är det här för hus? Ja, det är... Ja, hur ser det ut? Vart är det någonstans? Jag ser what the inte... fuck? Där, jaha. Ja, men det är där. Det är en wheat farm, det är fan ett... Civilisationen är här! What the fuck är det här? Vart är du? Vet det... inte. Det fanns sprang du in i skogen här? Jonas privata wheat farm. Inte min. Okej, då tar vi en. Kevins hus, nej. Inte pengar i en eller andra. Privat, rör inte. Alltså, sprang ni in i skogen Pontus eller? Pontus andra hus. Vad är det här för något? Det här har jag aldrig rör sett. Rör inte farmen. Hur många skyltar Jonas måste man sätta upp som yay, säger typ samma sak? Privat farm, vad är det här? Rör inte. Privat farm, rör inte farmen. Rör inte farmen. Ge det fan precis ut som den som är nu. Jonas privata wheat farm. Rör inte. privat rör inte. Skörde inte. Tog tre bröd. Ja, det var någon annan. Privat rör inte. Tog tre bröd. Ja, men den här såg inte vi när vi kom. Nej, seriöst. Alltså, nu måste vi bara göra skyltar och sätta ut här. Ja, nu kommer jag till er här. För nu ser jag er. Varsågod. Oh, hallå. Vad är det här för något? Det kan man fråga sig. Jaså. Privat farm. Ge fan i att skörda... Jonas privata farm, rör inte farmen, privat inte farm, privat farm, rör inte farmen, Jonas privata farm, rör inte privat farm, privat, tog tre bröd. Vänta, bara för att... Ett hus där på kullen. Bara för att jävlas. Du bara tog... Amen. Byter du ut där mot en annan färg? Ett stenhus här uppe. Jaha, men vi är ju bakom Avalon, lol. Ja, men det var väl en liten egen by här. Mm. Alltså, jag har aldrig sett den dock. Inte jag heller. Det är ett stenhus där uppe. Vem sysser det då? Men här är i alla fall den här jättestora... Sugar Cane's farm. Jag måste bara ta...
Ska vi sticka till Atlantis kanske? Ja men alltså, eller ja, fan, det här lär ju räknas som griefing, även om det bara drygerier tycker jag, men... Alltså, ska vi ta och sticka till Atlantis eller? Vart tog ni vägen? Jag sticker tillbaks till farmen så kan jag visa dig vart Atlantis ligger. Okej, okay, då sticker jag tillbaka. Avalons spökhus, keep out. Farmen också, ja där såg jag dig. Du kan stanna. Var är ni? Ja, nej. Martin, du, vart är du? Där är jag. Kom hit, så springer vi. Vart är Nelly då? Jag vet inte. Men vart tog du här nu då, Jonas? Ja, jag sprang ju in vid Weed Farmen, sen in i en gränd, du vet, en mörk liten gränd. Jaha. Ja, det är sådana som är helgärs då förstås. Ja. Men vart ska ni då? Där är inne i mörk lilla gränden, om du fortsätter gå lite grann, Johan. Jag gick igenom hela gränden, den var inte jättemörk, men... Vart fan är han? Är inte den gränden, fel gränd. Hallå, gränden åt andra håll, jo. Vadå åt andra håll? Genom två hus, inte mellan Weed Farmen. Jaha... Här gränden, den här! Där är det ju allihopa, nu ska jag fan hålla ett öga på er. Åh nej, vad gör jag? Ska vi leta oss tillbaka till Avalon? Ja men Avalon är här! Jaha, men alltså... Men jag tänkte ta och visa er... Marcus har väl visat Atlantis? Ja, men jag har inte visat det. Nej, men vi kan ta... Vänta, du spelar väl in, eller? Ja. Ja, just det, du gjorde det. Ja, men och... Får se om jag har rätt så ska det vara här. Nu. Är ner här. Nej, det är inte ner här, det är här nere. Aj. Här borta. Här borta är oh, det. Oh shit! Här borta. Ja, rakt ner här. Knappen är... Var är knappen? Jag kommer inte ihåg var knappen är. Jag hittade knappen, ja. Va? Där är det. Här. Var är du, Johan? Jag fortsatte springa. Jag kommer tillbaka. Vänta, är du... Vad sprang du iväg nu? Jag står uppe på ett berg. Hur kunde du hoppa ner? Nej, nu känner jag igen. Det är en jävla stort hus här. Ja, där. Men hoppa ner här, bakom det. Vad är det där? Jaha, det... Bakom ner. Det, Johan! Hallå, eller? Ja, hopp ner och bada med oss. Och så simmar vi ner och försöker drunkna. Och så ner. Vad gör vi här nere då? Jaha. Här nere. In här. Ja, men gå in då så att jag kan gå in. Har inte du sett Atlantis? Stäng dörren. Och här är fin Atlantis. Vadå, är det en knapp? Nej, ja, där var det. Ja, okej. Okay. Kom ner nu till... Kom ner men går den att öppna utifrån, eller? Ja. Ja. Här är fin Atlantis. Som är byggt av Niklas, eller vad han heter. Ja, Niklas och Markus tror jag. Ja, Markus brorsa som är Niklas, som inte visste det. Det står Atlantis på väggen där. Men det här var väl en fin liten stad? Jag måste påpeka den här, alltså nu vet jag, kartan här är otroligt fin. Men vänta, vad var det där för tavla? Är det någon Markus, eller är det original? Vad fan? Ja, det här är originalet. Ja, det är originalet. Men kom nu så kollar vi igenom här lite. Men det är riktigt snyggt Atlantis. Så. Ja, kolla här. Här rinner det vatten och så man ska helst inte hoppa ner. Det är en dödsläva tror jag. Nej, det är inte. Nej. Kommer ner här. Jag tänker hoppa ner. Wee! Jag med. Wee! Där ja. Tappar du bort oss igen? Nej, det är ju där. Ja, där är du. Ja, det är vattnet. Jo, en laggad. Och man vågar man kolla i kistan? Ja, det gör man. Det var massa sten. Massa sten. Men det var ju fint faktiskt. Mm. Alltså efter man kollar i massa så här andras kistor, till slut så blir man inte förvånad. Man bara, nej, det är bara vanligt innehåll. Alltså man förväntar sig att det ska vara ett typ ett block eller något material som inte finns i Minecraft. Va? Ja, men så jag liksom, man bara, åh fan, jag hoppas det finns något nytt spännande som jag aldrig sett i Minecraft förut. Jag brukar tänka jag och kolla om de har det, men då är det liksom bara, what? Har de så jävla mycket diamanter? Det är det liksom. Jo, men typ. Ja, men nu ska vi ta lite upp, Alexander skulle vi leta upp. Är han ens inne längre? Nej, han var ju aldrig inne då. Så. Han är inne nu. Han lämnade samtalet. Jo, men han är inne på servern.
Hur länge har vi spelat in nu då? Jag har spelat in ett tag, jag vet inte riktigt hur länge. Nej, jag har inte... Jag tar timmar och stänger dörren. Ja, gör du det. Sådär, nu stänger jag. Men vad heter han på Minecraft? Snoddas. Snoddas. Ja, men hur länge har vi spelat in? Du Snoddas. Har ju timer väl, Johan. Ja, men jag drog här igång den. Åh, fan. För jag sa att det här avsnittet ska vara ända tills vi kommer till Avalon. Ja, just det, fan. Ja, men oj. Ett slags Avalon maraton. Men nu är vi, där ser vi ju, jävlar, halva tornet är borta, eller mitten av tornet är borta. Ja, det är renderade. Så, alltså. Renderingsbugg. Ja. Men det är en fin rendering. Men, ja, men nu... de här blocken har han ändrat om det. Är det här vanliga glow? Det är glowstone, ja. Okej, okay, ja. Och om du kommer här så kan du se, där uppe är det... Va? Just det var någon som ville att jag skulle gå in i ostmackan, så jag ska gå in i ostmackan, någon som hänger med. Mm. Varför ska man gå in i det? Jag vet inte, det var någon bara, tumme upp om ni vill att han ska gå in i ostmackan. I ostmackan? Vart är den? Den stora där som är connectad till tornet, den till vänster. Aha! Vad är det, en ostmacka? På det liknar sätt? Ingen ostmacka om jag får säga. Nej, men de kallar ju den för ostmackan. Varför? Du klättrar upp här då? Jo, det gör det. Ja, vad är klockan? Den är 22.54, inte sent alls. Actually, det är inte ens. Det är ju inte sent. Nej. Igår gick jag och la mig 4. Va? Ja. Jag gick och la mig typ 12 igår för att vi hade disco. Jaha. Jag är en äkta människa och går och lägger mig vid vanlig tid. Ja, för det. Jag sätter ut en snubbelgrej här. Sinkade lite. Snubbelgrej. Men... Jaha, jaha, det är den ingången. Jag trodde det var så här man skulle hoppa ner. Att det var en jävla trappa det där. Här är det ner här. Sen ringer mig där. Och jävlar, där fick jag FPS-dropp. Är det ingenting här inne? Nej, men det är och håll, kolla här. Det är två våningar. Och så är vi här. Kan man ju gå in i, som jag trodde. Va, kunde man? Ja, in i den där långa... Man kan gå in i den där typ böjda skruven eller vad det nu ser ut som. Ja, precis. Ja, det kunde man alltid, det kunde man. Och sen kommer man till botten på den och sen finns det ingen väg där. Alltså, där borde man ju liksom anknyta med någon slags... Hej, hej! Jo, men det finns en väg ut, va? Nej, eller jag såg ingenting. Goddag, goddag. Det fanns det förut i alla fall. Nej, inte längre. Det finns inte nu. Oh, no. Det finns ju en sak under den här som är som har med Mario 64 att göra så här. Ja, det läser ju någon kommentera på Twitter. Att det var någon Mario 64 referens någonstans. Ja, jag kan gå ner här och visa. Okej. Okay, när ska vi avsluta avsnittet då? Ja, vi ska väl göra det alldeles strax. Vi kollar på den här Mario 4-referensen. Ja, vart? Ja, om du hoppar ner här, typ. Där den... I vartnet. Ja. Okej. Kalamanga! Kalamanga? Eller vad fan sa du? Kalamanga. En gång till. Hitåt, Jonas. Jag kommer, jag ska bara hoppa. Ah, vad fan, det här känns ju lite Mario 64, bara att det är mur och måste simma kring i vatten. Ja, ner precis. Här, så upp här. Då ska man ju typ dunka ner. Man ska typ dunka ner dem här så. Vad fan? Då ska vattnet försvinna. Så ska man ner här. Bugglaggattack. Bugglaggattack. Jag har aldrig spelat Mario 64 så jag vet inte riktigt var det här kommer ifrån, men ändå. Och här var det mörkt. Nej, alltså jag... Ett mörkt litet rum. Jag spelade när det kom ut och sen har jag inte typ rört spel förutom oj. Typ... Och nu precis. Tänker jag avsluta det här, så hej då! Ja, jag avslutar väl också mitt samtal, så... eller vad säger jag, inte samtal, men... jag avslutar också, hej då! Hej då! Får tacka för oss och på återseende, hej då! Hej då! Nelly! Hej då!